Dra neråt med fingret för att komma till genvägar. Tryck och håll ner Wi-Fi hotspot. Därefter öppnas inställningarna. Slå på Wi-Fi hotspotten. Du kan konfigurera Wi-Fi surfzonen. Under nätverks SSID väljer du ett namn för din hotspot, det vill säga det som du ska söka upp via din dator. Välj ett lösenord. Efter användningen, stäng av hotspotten för att spara batterier. I iPhone går du till inställningar. Vi går först till allmänt, om och ser här namnet på din telefon som du kan ändra om du vill. Det är alltså det som du ska söka upp via datorn då du söker Wi-Fi-nät. Vi går tillbaka. Vi går till Wi-Fi och slår på det trådlösa nätet. Vi går tillbaka till inställningar och väljer internetdelning och slår på det. Därefter kan vi konfigurera ett lösenord som vi vill använda. Efter användningen, slå av internetdelning för att spara batterier i telefonen.